Du, jag struntar i alla redskapen. Jag går i bassängen snabbt ändå. Så du får ta mikrofonen så lägger jag av mig den här. Så får du gärna kommentera hur det ser ut då. När jag... Gärna, gladligen. Kör! Ja, kör! Oj, snyggt dyk. Fantastiskt. Och hålla sig rätt på banan. Aj. Oh. Jag bara förlåt. Simglasögon glömde vi prata om. Det är ju bra. Men det ser faktiskt fint ut. Du kan kråla och du kan andas och tiden. Och det här, alltså det är bara lättare än några glasögon. Har du visionen och du kan se så kommer du kunna hålla dig rakt. Då missar man vägen. Nej, ja precis. Då missar du vägen. Då kan du hålla dig mitt på den svarta linan och köra rakt. Men du har en fin krål. Alltså det är bara att öva. Bryta ner och öva bensvärk för sig. Armtag för sig. Gärna den här att man kör lite antingen handen på plattan eller att köra catch-up som vi kallar, att man låter armarna möta sig fram. Ja, tack jättemycket så länge. Du får hålla på nu så säger jag bara, vi kommer tillbaka om en timme och då ska vi prata om faktiskt det som stundar Therese sista tävling. Peter, snyggt, varsågod. Snyggt jobbat Maria.